Hej, välkommen. Det här är Geometry Approach från vecka 3 som vi skrev idag eller för några dagar sedan beroende på när du kollar på det här. Jag tänkte gå igenom uppgift 1. Det här är version nummer 1 av provet. Ni som skrev på fredag fick version nummer 1. Och första uppgiften här handlar om att räkna. Vi har jord 0 på invaderas av rymdvar, så det är ganska allvarligt. Överste general Strong Arm står här vid Rudbeckskolan och försvarar jorden. Det kommer 3 rymdskepp mot henne och vi ska räkna ut hur långt det är från mellan general Strongarm och det närmsta rymdskeppet. Och jag tänker lite grann med ögonmått utesluta den här. Den ligger inte närmast överste general Strongarm. Den här skulle kunna ligga närmast och den här skulle kunna ligga närmast. Lite svårt att säga vilken som är närmast här. Så för att reda på det så tänker jag räkna ut avståndet och använda Pythagoras sats här. Jag använder Pythagoras sats och gör rätvinkliga trianglar här. Kom ihåg att Pythagoras sats gäller bara för rätvinkliga trianglar. Så nu ska vi se. Varje ruta här var 50 meter, 50 gånger 50 meter. Det betyder att den här är 200 meter lång och den här är 100 meter lång på den sidan. Här har vi 250 meter och där har vi 50 meter. Det betyder i sin tur att den här kan kallas för x. För att x är lika med, eller x kvadrat är lika med till och med 200 i kvadrat plus 100 i kvadrat. Med den här y kan man kalla den. Y är lika med 250 i kvadrat plus 50 i kvadrat. Vad blir det här? Det är faktiskt en bra fråga. Vi kan ju slå det här på vår lilla räknare, får se. Vad har jag gjort om jag räknar det här borta? Det här är ljudet av en TI-82 som förlorat sitt skal. 200 i kvadrat plus 100 i kvadrat. Det blir alltså 50 000. Kan vi skriva upp 50 000. 250 i kvadrat. Jag har en känsla av att det här blir mer. Men vi kan ju se. Plus 50 i kvadrat. Det blir 65 000. Så det här är minsta sträcka. Det är ett skepp som ligger närmast. Och om x kvadrat är lika med 50 000 så betyder det att x är lika med roten ur 50 000. Och det blir vad då om vi slår på räknaren 50 000. Vi skulle avrunda vad var det till? Hela 10-tals meter, så det är ungefär 230 meter. 230 meter. Och sen, eftersom det här är en fråga beskriven i text, så vill vi ha ett svar skrivet med text också. Så kan vi göra en. Jag har inte redovisat det här på ett snyggt sätt alls, men jag pratar samtidigt så det kanske hjälper ändå. Jag skriver ett svar. Det närmsta rymdskeppet. Är cirka 230 meter bort. Så. Det var första uppgiften. Vi ses strax i uppgift nummer 2. Hej så länge.